Igår så skrev ju moderatledaren Ulf Kristersson ensam en debattartikel i Dagens Nyheter. Och nu har vi fått veta att alliansledarna den senaste tiden har diskuterat ett förslag om att skriva en gemensam programförklaring i form av en debattartikel. Men det här har då Centerledaren Annie Lööf och Liberalernas Jan Björklund protesterat mot. De var inte intresserade av att göra detta. Och det ledde alltså fram till den debattartikeln artikel som vi igår kunde läsa av moderatledaren. Och det här är ju bara ett tecken av många på att Allianssprickan växer. Avståndet mellan å ena sidan Ulf Kristersson och Ebba Busch Thor blir allt större till Annie Lööf och Jan Björklund. Ja, vissa skulle väl till och med gå så långt och säga att Alliansen är död. Vad säger mm. de om du har pratat med? Ja, det finns de som hävdar inom Alliansen att Alliansen upphörde att existera på valdagen och att eh, man lever i en slags fantasivärld nu när man tror eller man försöker ge sken av att det går att bilda en alliansregering utan att tala med Sverigedemokraterna och utan att ha stöd av Socialdemokraterna. Annie Lööf och Jan Björklund har ju varit tydliga med att de vill att vi ska få en alliansregering som har stöd över blockgränsen. Och då har man pekat ut Socialdemokraterna. Men Stefan Löfven har varit lika tydlig med att något sådant stöd tänker han inte ge. Och samtidigt håller man benhårt fast i att man inte tänker tala eller förhandla med Sverigedemokraterna. Så att Läget är ju precis lika låst idag som det var på valdagen och för en vecka sedan när Ulf Kristersson fick uppdraget att sondera.